Välkommen till Nyfiken på Josefin Strömberg här på Smaka på Stockholm. Det här ska bli väldigt, jag är jättenyfiken på dig, Josefin. Och du kan väl bara snabbt berätta, vem är du? Josefin Strömberg heter jag, som du precis sa. Och jag är vd och medgrundare av företaget Kvicket. Och vi introducerar insekter som det nya proteinet, ett nytt livsmedel. Kortfattat. Du är ju en... Jag har läst och så här, du var en av de här unga supertalangerna, entreprenörerna. Och då tänker man, vad kännetecknar en sån? Bra fråga. Jag tror att i mitt fall det var en utmärkelse av veckans affärer då. Och det handlar om mitt fall att vi och jag har vågat göra någonting nytt och introducera en produkt som är väldigt ny och göra det ganska högt och prata om det väldigt mycket. Och lyckats ganska bra hittills. Jag tänker då, men du är en högljudd, modig entreprenör. Och så ger du in i en gammal konservativ bransch som mat. Men det är svårt, får man göra för sig. Eller hur? Precis, det är ju verkligen en utmaning. Alltså det vi gör är ju att, en kort bakgrund till varför vi har valt att arbeta med insekter är att FN skrev en rapport i 2013 där man konstaterade att insekter är extremt näringsrikt och väldigt miljövänligt att producera. Man menar att det är mer miljövänligt än annan typ av köttproduktion. Först och främst mycket mer miljövänligt än kött och gris och vi brukar äta. Men också än vissa vegetabiliska proteiner. Och i 80% av världens länder äter man redan det här. Och det är parat med att vi blir fler och fler. Och vi behöver ha kvalitativ näringsrik mat som går att producera på ett miljövänligt sätt. Och utmaningen är då, hur får man människor i Sverige att äta insekter? Och det är ju verkligen det är en stor utmaning. Men det är också roligt som entreprenör. Man vill ju försöka göra någonting nytt och påverka. Och på ett sätt är det ganska roligt också. Därför det är inte så många som är insektsentreprenörer i Sverige eller i världen. I västvärlden idag. Så jag tyckte att det var ganska kul, en rolig utmaning att få jobba med en helt ny fråga verkligen. Istället för att hoppa in och liksom göra någon app som 75 000 andra bolag har. Så får vi göra någonting, göra skillnad på riktigt. Det är just det som är en del av det här med att vara entreprenör, det är att faktiskt bli triggad utav det här svårigheten. För jag ser ju så mycket annan mat som du skulle kunna gjort. Du kunde ha gjort appar och allt möjligt sånt där som var ganska enkelt. Och sen gör det. Men kanske är det just det som ligger i entreprenörskapet? Absolut. Det som gör dig lite extra triggad. Ja, men verkligen. Det är nog väldigt olika för alla typer. Men det finns så många olika entreprenörer som det finns människor. Men för mig så är det verkligen den stora utmaningen som gör att det känns lite mycket mer spännande och värt att stiga upp på morgonen och göra det man gör. Absolut. Då tänker jag att stiga upp på morgonen och göra det du gör. Alltså vad är då drivkraften för dig att börja jobba med den här? Alltså du var ju inne på den hållbarhetsfrågan. Vad är det som triggar dig i det? Är du extremt miljömedveten? Ja, jag försöker. Anledningen till att det här är viktigt för mig och jag vill göra det här. Dels har jag haft ett politiskt engagemang i ganska många år. Men bestämde mig någon gång efter att ha varit inne i politiken att det här vill jag inte hålla på med. Jag vill göra liksom mer skillnad på riktigt och på ett sätt som kan få effekt direkt. Så det har alltid funnits ett starkt miljöengagemang. Jag jobbade med miljöfrågor när jag var politiskt engagerad också. Samtidigt som jag själv har varit vegetarian i perioder. Jag har varit vegan i korta perioder. Och tänkt väldigt mycket på vad jag äter och hur det påverkar miljön. Men samtidigt så har jag velat hitta livsmedel som både är näringsrika och bra för mig. Samtidigt som jag kan ta ansvar för miljön när jag konsumerar dem. Och jag var faktiskt vegetarian en period där jag pluggade, alltså när jag började plugga. Men var en, vad jag kallar för en lat vegetarian. Så det var mycket pasta och onyttiga såser. Och jag gick till en kostrådgivare som sa till mig att jag hade brist på järn och protein. Och då började jag äta massor med blodpudding. Det var billigt och passade min studentbudget. Men det kändes inte helt rätt för att jag ville liksom komma ifrån. Jag vet att det inte är så bra för miljön. Så när jag hörde talas om insekter, det var min kollega Erik som introducerade det här för mig. Så tyckte jag att det var väldigt spännande. Att det är både väldigt näringsrikt och väldigt miljövänligt. Och det kändes som att det här är en produkt som jag tycker om. Om jag tycker om den kanske också andra tycker om det och andra vill testa den. Men när vi kommer till det, vi går över lite grann på insekterna nu då. Och hamnar vi väldigt ofta i väldigt konstiga diskussioner tycker jag. Alltså det blir mer fokus på om det är äckligt och äta krälande maskar. Och vi talar mycket mindre om de allvarliga frågorna som du är inte på då. Vi kanske behöver äta den här typen av protein om vi ska få en hållbar värld.
Hur ska vi styra över diskussionen åt det hållet och slippa äckeldiskussionen? Mm. Vi struntar i äckeldiskussionen. Det finns säkert jättemånga som skriver artiklar och vill liksom få klick på det. Men det viktigaste med den här produkten, vi säljer då ett mjöl som är gjort av syrsor som innehåller ungefär 70% protein. Och vårt mål är att i framtiden ta fram fler produkter som är näringsrika och som är miljövänliga men som är lätta att konsumera, som gör att man kan byta ut sitt kött med. Och det finns jättemånga som säkert tycker det här är konstigt, men det finns också jättemånga som har testat, som tycker att det är gott, som vet att man kan göra bra mat på det här. Och vi fokuserar på de som har ett rejält intresse. Och många blir förvånade när man först smakar, när vi bjuder på någonting, säger de, men det här smakar inte insekter, det här är ju gott. Ja, men hur många insekter har du smakat egentligen? Det smakar ganska nötigt och har en väldigt nötig karaktär. Och det vet inte folk. Så när de testar det så blir de flesta positivt överraskade. Men vårt sätt att försöka komma runt det här är just att vi har det här mjölet istället för att sälja hela syrsor. Vilket gör att det ser mer aptitligt ut. Och vi alla vet att vi äter med ögonen nästan lika mycket som vi äter med munnen. Och det är väl ett steg att komma ifrån den ovana faktorn. Men då kommer vissa i den här diskussionen kring insekter kontra kött, alltså eller proteinkällor, olika proteinkällor, så det blir så, ibland går det över till att ja, men det är syrsor som kommer rädda insekter som kommer rädda världen, det där menar att vi äter vi bara mer insekter så kommer det bli okej där. Och några andra liksom nonchalerar det helt. Alltså, vad sätter du in det här i någon typ av perspektiv att en hållbar konsumtion utav mat globalt. Du har säkert gjort det i de tankarna. Mm. Men jag tror inte att det handlar om antingen eller. Det blir ofta så när man pratar om framtidstrender eller vad det nu är. Det här kommer vi äta i framtiden. Men det kommer ju vara så att vi kommer äta massor av olika saker. Och jag tror definitivt att insekter kommer vara en av dem. Och precis som inte alla äter chia pudding eller gojibär eller olika typer av alger eller vad det nu är idag. Och alla äter inte heller köttfärs för den delen, så kommer vi också i framtiden konsumera massor av olika typer av livsmedel. Men jag tror att det är ganska tydligt att trenden går ändå mot en ökad medvetenhet bland konsumenterna, och det får såklart det plockar såklart producenterna upp också, alla livsmedelsföretag. Så jag tror att insekter kommer vara en del och en ökad del av det. Framförallt också som att vi ser att vi säljer det här syrsmjölet nu och vi har fått väldigt bra recensioner. Vi var lite nervösa i början, vad kommer folk tycka när de faktiskt smakar det här. Men vi skickar ut enkäter till alla som vi har sålt av och bara fått positiva kommentarer. Så jag tror att det säger någonting om att när faktiskt folk kommer över det här hindret med att smaka första gången, så känns det inte lika läskigt. Och det gäller för insekter som massor av andra typer av miljövänliga och näringsrika och goda livsmedel. Så insekts ätandet eller andelen av insekter i vår framtida kost, det kommer ingå i en mix av proteinkällor då så att Jag tror det. Vad tror du? Ja, jag tror ju också det. Ja. Alltså jag tror att vi måste optimera systemen. Mm. Och det gör vi inte genom att gå på en linje. Nej, vi gör det genom att gå på flera olika. Ja. Och då kommer vi ha en viss animalieproduktion på ett klokt sätt i marker som vi inte där det är optimalt att producera djup. Och i andra delar kommer vi producera insekter. Mm. Precis. Jag håller verkligen med. Och det ofta lyfter vi fram när man diskuterar sådana här saker, nya livsmedel, så blir det alltid, vad kommer vi äta i framtiden? Kommer det vara bönor? Kommer det vara fläsk? Kommer det vara kyckling? Kommer det vara insekter? Kommer det vara alger? Men det kanske kommer vara så att vi kommer förmodligen äta det mesta. Och vissa grupper kommer äta mer och mindre av olika livsmedel. Och sen tänker jag så här, det här är ju inte, och det har du säkert överblick också. Ja, men vi är ovana att äta insekter. Men så är ju inte alla kulturer. Nej, många andra kulturer äter ju en hel del insekter. Mm. I 80% av världens länder så ingår insekter dagligen i kosten. Ja. Så vi är någon typ av minoriteter. Ja, precis. Men jag tycker det är intressant för här i Norden och Europa och i västvärlden så ses ju insekter som läskigt. Men jag var i Italien för några månader sedan och där så fiskar man ju kräftor som man sen skickar till Norden och Sverige bland annat. Kräftor är en delikatess här. Du gillar säkert kräftor lika mycket som jag. Och då gick jag förbi några fiskare som fiskade kräftor. Då sa jag, men vad gör ni med det här? Äter ni upp? Tar ni hem lite själv och äter? No, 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 no. It's disgusting.
we send it to Sweden. Så det säger någonting om hur man ser, för det är ju deras insekter då. Det tycker de är konstigt. Och jag är norrlänning och älskar surströmming. Det är finaste tiden på året när man har surströmmingspremiär. Och det tycker ju alla i södra Sverige är konstigt, men det älskar jag. Och likadant med insekter. Det är bara en fråga om vad man kulturellt har accepterat ännu. Och jag tror att det blir en allt mer global värld och allt mer lika varandra. Så jag tror att det också kommer följa med det. Men det är jättespännande. Jag älskar också surströmming. Ja, du gör det. Vad kul! Ja, det är liksom, jag är ångermanlänning, hälften ångermanlänning. Ja, men jag är också ångermanlänning. Ja, du ser. Ja, du ser. Och det gör jag att, och sen med, jag har ju samma erfarenhet med kräfter, att alltså, vad konstigt, äter ni sånt? Mm. Och så det här är, men det är det som är så utmanande, det är det som du sett, du utmanar de här fördomarna, och det tycker jag, det är det som jag tycker är så spännande i det du håller på med. Men jag skulle vilja säga där också, för idag, så, vi har tillgång till så himla mycket information, och människor är så mycket mer eftersökande av information och fakta än vad vi var tidigare, av den enkla anledningen att vi har information. Så jag tror att det är klart att det kan vara läskigt att testa nya livsmedel. Men när man börjar läsa om hur exempelvis näringsrikt är, hur exempelvis miljövänligt är, och när man själv också får testa och se att det här blir faktiskt god mat och det är enkelt att använda. Så våra fördomar har ett kortare livsspann idag än vad det hade för 20, 30, 50, 100 år sedan. Och jag tror att man ska inte heller underestimera människors intelligens och konsumenternas vilja att ta liksom nästa steg i hur de konsumerar mat. Utan och det, jag tror att företag också som har en ganska hög tilltro till konsumenterna och hur smarta och hur mycket de vill ha bra mat, jag tror att det är de som kommer överleva i längden. Ja, men alltså jag håller definitivt med dig, men det gäller ju att skapa de här positiva bilderna och möjligheter. Och jag tror också att fler och fler kommer vilja vara med och rädda världen. Mm, absolut. Och, det här är ett sätt att kunna bidra med en pusselbit, att göra medvetna val. Och förändra sitt proteinintag på det här sättet. Men alltså, det har ju inte varit helt lätt med introduktionen. Nej, det har ju inte det. Nej. Minst sagt. Vad är det som du har stött på då? Nu ska jag dra den här långa historien kort. Ja. Men det var så att vi tog initiativet till det här företaget, vilket är december 2014. Och som livsmedelsföretag så måste man ha kontakt med massor av olika myndigheter. Och det hade vi, Livsmedelsverket, Stockholms stad, Tullverket, Jordbruksverket och så vidare. Och fick vad vi tolkade som ett OK. Vi har en mejlkonversation från Stockholms stad där de säger att men vi har pratat om Livsmedelsverket, det här är okej att ni säljer ett syrsmjöl så länge ni följer all livsmedelslagstiftning. Och sen så började vi sälja och fick ett antal återförsäljare. Men sen så valde Livsmedelsverket att backa och säga att ni får faktiskt inte sälja i Sverige, därför vi är inte säkert att det här klassas som ett livsmedel. Och man hänvisar då till en EU-lag. Så vi har skickat in en ansökan, den har inte behandlats ännu. Vi skickade in våra kompletteringar för ett halvår sedan, men vi har inte hört någonting från Livsmedelsverket. Så vi bestämde att antingen så får vi lägga ner bolaget, för att vi kan inte ha ett bolag i ett land där vi inte får sälja våra produkter. Eller så får vi göra något drastiskt. Och vi trodde verkligen på idén och jag tycker det vi gör är viktigt. Jag tycker det här är dels ur ett entreprenöriellt perspektiv eller ett roligt att driva företag med en spännande produkt. Så jag flyttade ner till Belgien för några månader sedan och har varit där nu, och så har vi ett nederländskt bolag. Men vi har en fraktpartner i Belgien, så det är därför jag var där. Så jag bodde på kontinenten i några månader och startade upp det här. Och nu är vi sedan 8 veckor tillbaka igen igång med försäljning. Via nätet då? Via nätet. Precis, via vårt nederländska bolag. Ja, så kan det gå ibland. Ja, men det är så det här, det handlar om att vara entreprenör. Alltså, man får liksom Flylandet, det låter ju hemskt. Ja, men alltså det är samma EU-lagstiftning? Det är samma EU-lagstiftning. Nederländerna är ett EU-land, Belgien är ett EU-land. Och de följer precis samma livsmedelslagstiftning som Sverige. Men man har valt att tolka det som gäller insekter lite annorlunda. Så om man går i en nederländsk eller belgisk matbutik, så kan man plocka en schnitzel gjord på insekter från hyllan och gå hem och steka upp. Men det kan man inte i Sverige. Det där är tankeväckande, med kopplan på att vi pratar om en food tech, att utveckla matbranschen. För det du representerar i mina ögon, det är ju det att vi har en bransch som inte har utvecklats tillräckligt mycket när det gäller teknik och innovation. Men det här är ju och det kanske också att vi har en myndighet som är ovan vid att det händer saker i den här branschen. Vi har en spelplan som är rätt väl definierad, och så går du in och sen definierar en helt ny ingrediens.
Men märker du att det finns någon förflyttning hos det svenska att möta er någonstans? Eller är det en återvändsgränd? Jag hoppas det. Vinnova har ju nu gått ut och gjort en satsning när man har gett pengar till bolag som bland annat arbetar med att skapa produkter av insektsprotein. Inte vi, men andra bolag. Så jag hoppas att det är ett tecken på att det händer någonting inom svenska staten överlag. Och sen så har vi skickat en ansökan som Livsmedelsverket nu är tvungna att hantera förr eller senare. Det kanske blir senare, men de är ändå tvungna att hantera den. Och det sker, jag menar, det finns nu konkurrenter det finns bolag som gör det här i Storbritannien, Frankrike, Italien, Nederländerna, Belgien. Och någonstans så sätter det här också press på inre marknaden. Så det måste ju Livsmedelsverket så småningom hantera. Men är det inte så också att, är jag fel informerad, är det inte så också att det finns någon offentlig aktör som har gjort en kokbok där det har ingått Stockholms stad. Är det de som har gjort den? Därför ingick insektsrecept. Eller recept med insekter. Intressant. Mm. Det går inte att laga den maten. Man får inte det, nej. Man får inte det. Men de vill ändå uppmuntra okay. det. Ja, men det var spännande. Ja. Om man vill veta mer om insekter, veta mer om dig, veta mer om Quicket. Hur gör man, hur kommer man åt den informationen? Ni får jättegärna, eller de som är intresserade får jättegärna gå in på vår hemsida www.quicket.se och Quicket stavas då Q-V-I-C-K-E-T. Där kan man också köpa vårt syrsmjöl och testa. Och sen så har vi Facebook-sida som vi brukar uppdatera på. Där får man jättegärna följa oss om man vill hänga med vad som händer. Jag ska gå ut och beställa lite syrsmjöl och testa det. Ja. Det ska jag göra till idag redan. Till surströmmingen kanske. Ja, det var järvt, men vi får väl prova det. Tack snälla för ett fantastiskt roligt samtal. Tack själv, jättekul att få vara här. Ja. Hej. Hej.